känd som en giftig poänggörare och var under många år den starkast lysande stjärnan i föreningen. Han är kanske den mest folkkära spelaren som någonsin spelat med Plannja Basket. Och han var med oss i hela 11 säsonger och han gjorde 262 matcher för Plannja Basket. Och självklart så ska Luis tröja hisses upp i taket och våran starting five blir helt enkelt komplett. Då är det dags att göra tröjan upp i taket. Som inte bara är det utan både kan skjuta bra och hoppa högt och minst en kunde innan det gråa håret tog över. En liten anekdot till er alla andra är att när Ville ringde upp till Luleå, vi hade spelat helt svenskt ett år och frågade om han inte kunde komma in och provspela. Klubben hade inte råd på den tiden att betala hans flygbiljett upp till Luleå. Men det fixade Ville själv, han köpte en egen flygbiljett, tog sig upp till Luleå. Och på den vägen var det. Sen har varit kvar i Luleå många år. Och vi hade fantastiskt kul och roligt tillsammans. Så grattis än en gång. Kul att träffa dig. Hej. Jag har en tröja vad kul. Jättestort grattis. Du är väldigt, väldigt väl förtjänt. Hoppas vi ses i en hall nära dig inom kort. Ha det gott. Hi Willie. You're a great teammate. And a really great friend. You really deserve this honor. Congratulations. Congrats from me, Barry and Mary, and our friend Jerry, to the one and only Willie Sherry. Congrats. Hey Willie, how you doing? Man, it's been a minute. Well, just a couple of words, man, to express my appreciation for the times we had together up in Luleå. You were a great, great teammate, as I'm sure everyone sitting around you knows. But you're even a better man, great friend. And I really appreciate the time I got to spend with you. And that jump shot of yours, really, man, that's one of the best jump shots I've ever seen. I bet you can still knock it down, can't you? Hey, man, it's your celebration, it's your night, enjoy it. And you couldn't happen to a better man. I wish you all the best, man. Enjoy yourself, and I wish I was there to give you a hug. You know? But I'll catch you in the next go around, all right? Take it easy and enjoy yourself. Peace. Hej, Henrik Kevarsson. Willie Sherry, din stora kväll är ikväll. Och den är du väl värd när du blir hyllad. Det känns jättekul att kunna skicka en hälsning till dig. Det är några år sedan vi spelade. Vi har haft många härliga, tuffa kamper. Ut på plan, under korgar och så vidare. Det var det väl värt. Hoppas du tycker detsamma. Så fortsätt om en underbar kväll. Och lycka till med allt i framtiden. Ha det så himla bra. Hej! Grattis Willie Sherry på din stora dag. Det är ju härligt att en trevlig Plannja-spelare, för det har du inte funnit så många av, ska få sin tröja hissad i taket. Du var som sagt var, förutom en bra basketspelare, också oerhört trevlig. Och det är härligt att du hyllas på det här viset. Ha en riktigt, riktigt bra dag.
Välkommen tillbaka till Luleå, Wille. Äntligen får du tröjan uppe i taket. Du är för mig den största basketprofilen i Luleå under alla tider. Hi Wille. Jag vet inte om man ska prata svenska eller prata engelska, men jag körde på svenska. Du har varit så här för många år i Sverige nu, så jag vill passa på att gratulera dig till den hyllning som nu Luleå Basket och även då indirekt Plannja gör för dig ikväll. Vi har känt varandra länge. Du spelade Kumla Real. Jag spelade mot den första gången och jag vet att det fanns möjlighet för mig att spela i Kumla. Det blev inte så, det gick till bra. Men genom alla år så har vi träffats i hallarna och alltid lika chavuresk, trevlig, artig och ödmjuk person som du är. Så det är alltid trevligt att prata med dig. Stort grattis till att de hyllar dig, Willy, där uppe i Plannja. Det är du väl värd. Hej då! Hej Willy, Tobbe här. Fick jag till den stora kvällen här i Luleå. Så det är jättekul att träffa dig här. Men grattis, du har gjort stort intryck på oss alla här i Luleå. Det är om dig, egentligen hela Sverige. Vi ses ikväll. Grattis! Hej Willy, Jan Ennebo här. Du är en av svensk baskets stora profiler. Jag kommer ihåg att när jag skulle spela försvar på dig så var jag tvungen att göra mitt jobb innan du fick bollen. Sen var det för sent. Grattis och ha en fin kväll. Hej Willy, Håkan. Jag vill verkligen gratulera till tröjhissningen. Du var en fantastisk spelare och en ödmjukare lagkamrat och kompis är svårt att hitta. Så jättestort grattis från mig, Willy.